sought information for a living. That is to say that ever since he returned from Korea, after having served with the armed forces, he had been working as a private investigator in Montreal. William Hamilton, a rich industrialist, had gotten in touch with him regarding a simple vandalism issue. Nothing to write home about. Not worth hiring a private eye either, just so he can drive for hours on rough roads. But that's how it had always been. The client pays, Carl gets it done. Let's go. Slängde du nyss ut den? Kan jag kliva ut? Okej, kan vi snälla kliva ut och ta upp den där cigaretten innan hela skogen brinner ner? Nej, jag får inte kliva ut. Ja, alltså. They had set up to meet at the general store, his client's business. Well, actually the entire village had William Hamilton's name written all over it. Ja, sakta ner nu. Ta det lugnt här nu. Jesus Christ. Du vet, du kommer inte kunna hålla din tid om du kraschar och dör, eller? When the roads were bad, muddy, or snowed in, it was customary around these parts to close them off. But it was also customary to ignore those signs entirely and drive there anyway. How often does a road need to be closed to require 2 picnic tables at its gate? Big Joe, det är common occurrence, verkar det som. Du. One man, exakt. Tackar. One man's trash is another man's treasure. Ja, inte ett creeper där. Är det för sent att tacka nej till det här uppdraget, eller? Jag tror att det är för sent, men... Nu har jag liksom committat till det här, får man säga så. Ja, kolla här då. Den är inte ens låst. Ja, då får de skylla sig själv. Ja, då legit. Tack för det. Antar att jag behövde den där... Ring. Hamilton no doubt knew who managed the barrier. Carl wanted to give him a call, but that would have been too easy though, as sure enough the line was acting up. Så jävla typiskt. Ja, det här jävla äventyret börjar ju åt helvete. Read flyer, sure. Manastan, it will be good. Ja, det är no way att jag läser det där. Det är no way. Behöver man läsa det här? det kanske betyder något för spelet. Northern Quebec and its inexhaustible resources. The province of Quebec sits on an... Jag vet inte ens vad det där är för ord. Abundance of natural resources. Why not take advantage of this? Our valuable minerals could travel the world and read. Det här är ingenting man behöver. Det här ser jag på en gång att det där behöver man inte veta. På en gång såg jag att det där behöver man inte veta. Kan jag ta han med mig dock? Kan jag stoppa han i fickan? Nej, jag får inte ta med man. Tråkigt spel. Nu ska vi se. Undrar om jag behövde den där kofoten där uppe bara för det här. Yes, det är det. Fan vad tråkigt. Ja, en sten. Fan, jag som trodde att jag hittade secret, men då är det ingen secret. Still not a soul in sight. There was no point in waiting any longer. Carl had to figure this one out by himself. Hamilton is waiting for Carl in the general store. It was time for him to get down to business. Det var ett jävla tjat om den där killen som väntar på mig. Han väntar så jävla länge så kan han vänta 2 minuter till. Ha! William Hamilton enjoyed a lavish country house built in the very heart of the northern forests, not too far from here. Local populace was divided when it came to the affluent man. Some saw a wealthy philanthropist dedicated to improving the region's economy. Others an aging Englishman who would do anything to further his fortunes. And those ones hated him enough to go on about scheming against him. Alltså bilen, hon har ju några år på nacken, men du, hon är pigg alltså. Jävlar vad hon gasar. But the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests. Jesus Christ!
Jag kommer ha kört ihjäl mig själv före jag kommer fram till stan. Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, only the industrialist's house had been a target, but soon enough, Carl thought, the target would become the... Åh, Jex, det här sa jag. Jag sa det här. Det här sa jag. A few hours. Oh shit, vad jag har varit knockad. Fuck, det här. Låt mig gissa, nu har det börjat snöa också. Låt mig gissa, det har börjat snöa. Yeah. Carl knew the cold and the pain required urgent care. Det fattar man ju. Jesus Christ, that's a blizzard though. That's a goddamn blizzard. Not a sponsor by the way. Okej, behöver jag bry mig om den där bilen? Det behöver jag nog göra. Åh nej, bron kraschade ju för fan. Han hade ju hela bron. The driver had taken off. It was still best to check it out and leave nothing to chance. Så han Carl drog needed alltså. help. Så han drog, men han kom inte och hjälpte mig. Ja, då tänker jag inte ha dåligt samvete för att jag lotade dit, det kan jag säga. Då har jag inte dåligt samvete för det här. Vet inte vad det där är, men nu är det mitt. Kan du snälla dra upp dörrjäveln, tack. Ja. It was so cold. Already Carl did not feel his toes anymore. It was a small, locked box engraved with the letters W. Det är ju... Ja, det är Scarlett Johansson. Nothing was to be left to chance. Lite personligt att ta ett foto på hans fru, men nej, nu. Skulle ha tänkt på det före du lämnade mig i en bilolycka mitt ute i en jävla snöstorm. Nu drar vi härifrån. This deep in the country, his last hope was to find an abandoned garage or a farm by the roadside. His life depended on it. Fy fan, det var precis det här jag behövde. Gud, vad nice. Det var exakt det här jag behövde faktiskt. Tänd lampan fort. Tänd omedelbart, tänd lampan. Fy fan vad skönt. Even better than he had hoped, Carl Faubert had succeeded once more and was now on his way to new adventures. Ska vi se, jag behöver lite trä, men det finns ju nog här ute, där, tror du inte det? Undrar om det är meningen att jag ska vänta ut stormen här inne. Kan jag hämta? Ja, exakt. Kan jag så här? Tack. In fort. Stäng. Kan vi stänga av dig så vi spar lite olja och så tänder vi dig istället. There we go. Nu så vart det jävligt mysigt här uppe. Skulle ju dock vilja äta något. Har jag inte lotat något att äta eller? För jag är lite smått hungrig. Jag vet ju att jag måste ransonera, men jag menar let's be real. En liten Snickers ska jag väl äta. Vart har jag? Chains. Har jag ingen? Documents, inventory, consumable. Here we go. Cigaretter. Ja, vi tar väl en sån. Carl, like many of his contemporaries, felt like he had more trouble breathing when he wasn't smoking. Cigarette was his own personal breathing assistant. Okej, nu är vi varma va? Nu kan jag väl... Jag vet inte om jag kan dö, men nu vart jag i alla fall varm. Frågan är om jag hinner upp i det här tornet. Jo, men jag hinner lätt att jag hinner. Let's go. Får rappa på lite bara. Scratches did not stop Carl. Du, ingenting stoppar Carl, det kan jag säga. Ingenting kan stoppa Carl. What? Okej, det var inget loot här uppe, men ser jag vart jag ska då kanske. Ser legit inte ett jävla skit. Omedelbart går vi ner härifrån. Okej, och det här är bara en vändplan och ett torn. Okej, vi går in i värmen. Nice. Ta en liten trudelutt här i båten. Är det här någonting eller? Yes, det är det. A fire is as good as the materials used to create it. Ja, jag kan starta en eld där också. Vill jag det eller? Vi testar. Nej, det gör vi absolut inte. Det kostar ju... Nej, det gör vi inte. Okej, då tror jag vi är klara. Då blir vi lite varma.
Och nu springer vi upp efter vägen. Jag vet faktiskt inte om jag ska vänta här. Men vi drar. Jag vet faktiskt inte om jag ska vänta ut stormen. Men nu drar vi. Det är lite dumt i och för sig. Jag är ju ingen survival expert. Men jag vet ju tillräckligt mycket för att säga att du ska förmodligen inte gå ut. När du har en stuga med en öppen eld. Och alternativet är att gå ut i den här stormen. Alltså du behöver ju inte vara Les Stroud för att förstå att du ska stanna inomhus. Du behöver ju inte vara Survivorman för att förstå att gå ut i den här stormen är en dum idé. Nej, jag får inte gå. Det är en osynlig vägg här. Okej. Vi går väl in i stugan igen. Vi går in i stugan och så får vi titta igenom det vi lotar då, lilla väskan. Ja, men jag kanske kan öppna väskan och det. Jag tog ju bilen. Det har säkert den här rösten berättat för mig, men jag lyssnar inte så mycket så. Okej, inventory map. Där är jag. Ja, han sa inte mig någonting överhuvudtaget. Equipment, camera. The Polaroid, Carl's long-standing and faithful ally, had seen its share of husbands caught red-handed cheating. There's always something out there waiting to be snapped away. Ja, då kommer jag... Fuck, då kommer det ju säkert bli en jävla mörk jävla natt, vet du, och så kommer jag behöva blixten för... Ja, men vi tar väl en bild här. Det här är mitt första survival shelter. Let's go. Keep here, det är klart vi ska behålla det där. Okej. Journal. Carl, ever diligent in his work, always carried his log on him, in which he scribbled down thoughts and leads alike during the course of his investigations. Investigation, a case of vandalism. Meeting at general store tomorrow. The crash. A cold mystery. The weather is crazy here. Ja, det är helt jävla sinnessjukt jävla galet där. Då är ju det enda jag har kvar är ju lockboxen. Vart är lockboxen? Det är ju det enda. Inventory. Matches. Polaroid for chains. Fire starter. Empty bottle. Documents. Consumable. Locked iron box. A key is required to open this. Documents. Nej, inte documents. Vi vill ha journal. The crash. An accident. I haven't been this shaken up since Korea. Abandoned car. Who was the driver in the other car? Whoever it was, they don't have a snowball's chance in hell if they intended to continue on foot. Besides, why did they leave so... Ja, exakt. De kanske hade något att gömma. Det gick ju väldigt fort. A locked box. Would it be wrong to look in? Absolut inte. Surely I would find some clue as to who that reckless driver was. I'd still need to find the key though. Okej. Det är ju rimligt att nyckeln är på honom. Frågan är om det finns någon fotspår då kanske. Vi testar att gå upp till bilen igen då. Oj, min bil är ju... Vänta, ska jag... Carl is in bad shape. He needs to heal his wounds and warm up his body before going anything. Ja, men då kanske jag ska fortsätta köra. Okej, I gotcha. Nu har vi satt på lite snökedjor. Okej, vi kollar om jag kan... Vi går ner till stugan igen. Och se om jag kan heala på något vis. Då har jag något litet plåster eller något kanske. Okej, det är väl förmodligen... Jag har ju ett first aid kit. Men jag menar... Alltså jag vet ju inte om jag behövde det. Jag antar att jag behövde det eftersom att det stod på bilen sådär. Men det känns ju som att jag slösade på det nu eftersom att... Men okej, nu har jag ju healat och jag är varm. Så nu då borde jag ju kunna åka bilen då, eller? Kom igen, please, Lord. Tackar, åh gud vad skönt. Här inne var det riktigt kallt dock. Backa försiktigt, nu behöver inte... Ja, bra där. Okej, det tog ju lite tid så. Men sluta backa nu, vad håller du på med? Fan, ska du backa till jävla Kina eller vad håller du på med?
Okej, då nu så. Du har nyss varit med i en allvarlig bilolycka där du höll på att dö. Och det första du gör är att sätta dig i bilen och bara accelererar upp på en jävla snöväg. Jag börjar förstå varför du krockade första gången. Kan jag också hålla det på högsidan kanske. Spread out on a few acres of untouched forest, bellowing caribou, everlasting snow, and undefiled lakes. The Manistan region was no tourist hub. It was said to have been populated for millennia by Cree people, and ever since the industrial era, by the metal mining industry. Där kunde man köra fudge, crack. Backa, back it up, back it up, back it up. Jag vet inte att det är hit. Ska vi kolla? Carl's military training had made him a very punctual man. His meeting with Hamilton was out of the question. Ja, men kan jag få titta kartan då? Vart är det jag ska? Ja, det här var ju bara en liten jävla rackabajsare. Men ja, jag kommer ju bli sen. Men det får bli så. Kliv ur biljäveln. Kliv ur. Now wasn't a good time to wander about. Hamilton was still out there. Ta ner kartan! Du kommer ju legit köra ihjäl dig själv. Kan du ta ner kartan innan jag blir förbannad? Herregud, gosse. Kommer jag ha ihjäl oss båda för fan för den här jävla dagen är över. The truck was running on fumes. Ja, det kan jag Good tro. thing that the general store was close by. Here we go. Here we fucking go. Oof, reminds me of Last of Us. Vet inte varför det gör det för, men det gör det faktiskt. There we go. Oh! Trofé, baby. Oh, fucking made it. The pumps wouldn't surrender their divine nectar so easily. In all likelihood, they had to be switched on from inside the store. Såklart. A milkman had to drive by every week to fill the bottles. The fresh milk indicated a recent visit. Ja, man kan inte få en, eller? Okej. Something fell to the bottom of the box. Nej! Åh, jag har ingen... Okej, det måste vi komma ihåg nyckeln där sen. Åh, nej! Carl had no trouble recognizing his employer. He had been killed. There was no need to be a detective to figure that out. Du, det hade jag också Only a listat ut. detective could have noticed that the killer had to have been very close. Yeah. But the fatal blow had been given before the victim even realized. Undrar om det var The Killer vi krockade med ute på vägen, för han hade väldigt bråttom. Han hade väldigt bråttom. Take out camera. Nu börjar vi dokumentera här, för det här är viktigt. Bra där. Keep that picture. Bra. Vad är det här då? The place is a mess. The place is a mess. Det är helt rätt faktiskt. Bra inspekterat där. Mysterious unbranded cans. Du, det där är ju nästan ett större mysterium än den där döda kroppen då, om jag ska vara helt ärlig. Vem fan ställer upp så här många unbranded cans på hyllan i en affär? Det här är ju, det här måste vi ta bild på, för det här är en jävla psykopat som har varit i farten. Okej, vad är det här då? Det tog han inte med sig. Varför tog han inte med sig det där för? What could be inside that envelope? Carl was taken aback. He knew this address. It was said to be the address of the P.O. box for the Canadian Secret Service. What? My Mr. Varför måste det vara fucking cursive för? Varför kan jag inte få subtitles? Center the direction. Carl felt a chill down his spine and had a terrifying realization. If Hamilton was dead,
then who was going to pay him? Är det första du tänkte på? Don't even travel half the province of Quebec to come here. Okay. The place is a mess. No thanks, I ate too many of those in Korea. Vad var det för något då? Delicious Kona frukter. Ja du, det är inget fel på frukter eller? Nu, jag vet inte om det är stöld när butiksägaren är död. Lite grann en gråzon där, så jag vet inte om det här är... Jumping from that height was akin to tempting death. Perhaps that man on the snowmobile had seen enough of this world already. A nice picture of the Magasin Lachance store, seemingly taken the day it was first opened. It feels frozen in time, from an era long forgotten. Amateur hunters showing some pride in having killed a nice pelted beast. With men like this roaming the area, wolves would become extinct within 10 years, Carl thought. Ja, här har vi locked boxes. Det var det han hade i bil. Det var ju mördaren jag krockade med. The general store also serves as a post office for the locals. Ja. Ja, det här behöver vi inte läsa. To open the cash register, punch the price, 2 numbers minimum, press sale, turn the crank 2 times, punch the machine if it doesn't work. Okej, men det kan jag lösa. A secretary wouldn't be wouldn't be... What? Okej, det här vill vi ha bild på, för det här är bevismaterial att han tog en sån där. Den behåller vi. Absolut behåller vi den där. Electricity. Nej. Oh, yes, son of a bitch. Oh, thank goodness. Oh, baby! Maintaining his composure, Carl recalled something from his military training. Wolves always stay away from populated areas. Wait, was it about bears? Okej, då kanske stan har varit tom ett tag då. Nu ska vi se, vi vill ju öppna the cash register, och för att göra det behövde vi slå... An explosion suddenly occurred outside.